Och jag kommer fortfarande ihåg. Nu bryr jag mig inte om jag får inte göra något. Aj, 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 aj. Jag kan hålla åt dig. Jag kan hålla åt dig. Nej. Okej. Inte så bra. Jag har en sån här korka bakom. Jag bryr mig inte om jag kuckar. Nu versus versus fucking. Jag bryr mig inte om jag får sms från YouTube. Jag kan i alla fall inte svara på era kommentarer. Jag vet inte ens hur man gör. Var finns det någonting? Ursäkta. Nanne vill bara förstöra hela tiden. Men du vill bara förstöra. Du får bara... Jag lägger ut den här videon.